Våxtorps kyrka. En härlig vinterkväll, en onsdagkväll i februari. Här i det här rummet så har vi underbara målningar av värmande ljus. Vi har en musikfamilj, familjen Jonsson Eriksen, Anna och Kim, sina barn Kajsa och Silas. Jag har fått tjuvlyssna, det låter helt underbart. De kommer sjunga och spela musik från musikalen Kristina från Duvemåla av Andersson och Ulveus, den som kom fram 1995. Den har i sig längtan. Längtan till något annat. Längtan till något nytt. Längtan till det som är där borta. Ni som har sett invandrarna och utvandrarna och sista brevet hem och allt detta vet vad jag menar. Men musiken här också har också längtan hem. Längtan tillbaka. Längtan till sin ursprung. Så när vi hör det underbara och vackra som denna familj framträder med, så ha med er tanken, var kommer jag ifrån? Vart är jag på väg? Och var slutar mitt liv? Idag tar vi också upp kollekt under den här musikgudstjänsten. Och det går till just musik i Söderbörde för att vi ska kunna ha sådana här kvällar. Nu ska vi låta vår vaktmästare ringa in gudstjänsten i vår Herre Jesu Kristi namn. Amen. See you.
till Amerika. Men hon har inte kommit hem än till sitt nya hem, men hon är någonstans på vägen. Och hon tänker på just detta. Var är nu mitt? Var är hemma? Och hon minns en dag ute på oceanen när hon står och tittar och ser ett skepp. Ett skepp med svensk flagga som kommer emot det skeppet som hon är på, Charlotta. Och tänker just på detta, att de seglar hem igen och jag seglar bort. När får jag ett hem? Jag vill hitta en plats där jag kan vara stilla och där ingen tränger sig in på. Det var trångt på skeppet. Så nu ska ni höra nästa sång som heter just Hemma. Och då ska vi höra dragspel, tonerna av midsommar i Sverige. Tänker jag passar jättebra när vi ska sjunga Hemma. Som de har klarat sig utan från att vara på resande fot.
Till exempel ljusen som jag stöpte julen innan jag for. Och duken utav linne som jag fick av min mor. Det gömmer sig massa grejer ner i den här kistan utan botten. Och det luktar kaffer och lavendel. Och det är det som gör att sakerna fortfarande kan användas, att de inte är malätna och ruttna och vad som annars kunde hända. Så nästa sång heter just Kamfer och lavendel. Som heter Min astrakan. Då har Kristina fött, vad hon har precis fött, sitt femte barn. Och Ulrika från Västerjö har varit hemma hos henne och hjälpt henne med förlossningen. Och det här barnet föds i en mycket fattig familj. Hon har faktiskt inte tagit med sig några kläder till bebisen. Och hon ligger och tänker på
Men även om hon har de här tankarna så är hon lycklig. Hon ligger bredvid sitt lilla nyfödda barn. Och tänker tillbaka på sin astrakan, sitt äppelträd hemma i Sverige. Och så sjunger vi nu psalmen 510 som en inledning på kvällsandakt. 510.
Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Vi lyssnar till en av texterna från söndagen som var, från kyrkomässodagen, eller också Jungfru Maria kyrkobokstag som den också kallas för. Temat för söndagen som var är ju uppenbarelsens ljus. Och en av evangelisterna, Johannes, skriver i sitt första brev till församlingen i Pela, som ligger på andra sidan Jordan och är fortfarande en stark kristen församling. Så här skriver han till dem. Detta är det budskap som vi har hört av Jesus Kristus och förkunnar för er att Gud är ljus och inget mörker finns i honom. Om vi säger att vi har gemenskap med honom men vandrar i mörkret, ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Men om vi vandrar i ljuset, liksom han är i ljuset, då har vi gemenskap med varandra, och blodet från Jesus, hans son, rena oss från all synd. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Jag slås av att det här är ju en ursprungsförkunnelse. Flera av dem som är apostlar och som går ut och berättar om Jesus och vad Jesus har gjort, vad Gud har gjort genom Jesus, så är det just det här de lyfter fram. Att Jesus har genom sitt handlande ställs oss till rätta inför Gud. Jesus har öppnat väg, öppnat möjlighet till oss, för oss till Gud. Det är väldigt tydligt. Det som framkommer också i de här texterna är att vi ska som troende leva därefter. Vi ska leva med tanken, med kunskapen om vi ska möta Jesus, Gud själv. Varje människa, oavsett tid, ska få stå inför Herren. Vi ska få känna av vem Gud är och vad det innebär. Och då säger alla de här apostlarna, alla de missionärerna från urkyrkan, och de hänvisar inte till någon annan utan till Jesus Kristus själv. Detta har vi hört av Jesus Kristus. Det är han som har sagt det. Han har sagt att Gud är ljus. Och i honom finns inget mörker. Och då måste ni veta att vid den här tiden betyder ljus det finaste, det bästa, det vackraste, det starkaste, det uppfyllande, det upprättande, det mest fantastiska du kan tänka som människa. När du är mitt i smärta, i sorg, i förtvivlan, när du är mitt i glädje, så Gud är så stor och så kärleksfull. Och så ska du vara. Du ska vara helig i din vandrande vardag. Du ska ära Gud genom att vara helig där du går fram. Du ska uppmuntra. Du ska se till så att du skrattar själv och andra skrattar. Du ska se till så att människor känner trygghet och frihet. Du ska se till så att människor känner här är gott att vara. Här är ljus. Gör tvärtom. Men ändå säg att du är Guds ljus och ljus. Det är inte bra in Guds ögon. Då är det inte sant att du kan vara troende. För den som vill vara troende,
skam och fram med kärlek. Förlåtelse, upprättelse. Jag förstår när jag vandrar ner för Olivberget med en grupp vid ett tillfälle, och nu ska jag då erkänna något som jag inte brukar erkänna. Jag kom fram till den där kyrkan där man faktiskt ser rakt in i Jerusalems tempel. Och så kom jag fram till det altare där man säger att Jesus föll på knä, Gud själv, och började gråta när han såg templet. Det blev plötsligt starkt för mig, för genom fönstret där bakom altaret så såg man just tempelplatsens ljus. Guds ljus. Och Jesus, om någon, vet du vad kärlek är. Jag förstår varför han började gråta. Både av sorg, smärta, men också glädje. Jag förstår varför han kanske förstår jag varför han gick vägen, hela vägen, utan att ifrågasätta. Jag förstår att han gjorde det. För dig och för mig. För han vill att vi ska vara i ljuset. Han vill att du ska vara i ljuset. I Gud. Hos Gud. Du är bjuden till himlen. Varsågod. Välkommen. Lev heligt. Vi ber Herrens bön tillsammans. Vår Far, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, dina makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herre, välsigna dig och bevara dig. Herre, låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herre, vänd sitt ansikte till dig och ge dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Nu sjunger vi psalmen 190.
som vi har här uppe i Norden. Där hon är mitt inne i USA, där blir det mörkt tidigt på kvällen. Och hon sitter och tittar ut. Man kan ju inte gå ut och vara nyttig. Hon saknar ljusa kvällar om våren. Nu ska hon gifta sig med en präst.
Så det kan inte bli bättre. Det är ett herrans underverk och Kajsa och jag ska sjunga den här duetten. Högfärdig var du och fin.
Den sången som låg på Svensktoppen i många, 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 många veckor. Men det är ju inte Kristina som sjunger den, utan det är ju Robert. När guldet blev till sand. Det fyller ju ganska mycket i böckerna, hela den här historien om hur Robert reser iväg och letar efter guld. Och han kommer tillbaka sjuk. Men hinner i alla fall komma tillbaks och träffa Kristina och Karl-Oskar och barnen. Men Arvid, hans bästa kompis, kommer inte med hem. För guldet, det blev bara till sand. Och vi ska höra den här idag med saxofon. Sila ska spela saxofon och Kim spelar piano. Thank you.
huset ensam i natten. Tar på sig en sjal och står och tittar upp på himlen och pratar med Gud och säger att du måste finnas. Vad ska jag göra om inte du finns? Vem ska ge mig kraft? Vem ska trösta mig? Jag är så liten på jorden. Så här nu kommer du. Thank you.
Men som tur är så hittar Kristina och Gud varandra igen. Och i musikalen Kristina från Duvemåla, den slutar med att Kristina dör. Och det blir den sista sången också här ikväll. Böckerna fortsätter ju och filmen gjorde också. Och nu får vi se med den nya filmen som ska ha premiär på juldagen. Där har de också valt att göra Kristina till huvudperson. Men i den allra sista sången, den heter I gott bevar. Kristina känner verkligen att hon är i gott bevar. Och hon känner doften av äpplet. Det allra första astrakanäpplet. Äppelträdet har blommat och det första äpplet är mogget. Och Karl-Oskar kommer att ge det till Kristina. Hon får kanske en liten bit. Men hon är i gott bevar och nu så ska hon hem till mor och far.
Ni få som jag applåderar mycket, ni få som är här inne. Jag sa, berättade ur kyrkans förkunnelse, Gud är ljus och i honom finns inget mörker. Och ikväll har familjen Jonsson Eriksen spritt Guds ljus med sin underbara musik och sång. Tack Kajsa Silas barnen. Jag ser inte för ljuset blir så svårt. Tack Anna, tack Kim och Kanto. Jag vet att du kommer ge din familj någonting alldeles speciellt för denna kväll, eller hur? Ja, precis. Vänner, den 24 februari så är det nästa musik i Södermöre. Det är i Arby kyrka klockan 19 och den streamas också. Där har den kämpan blivit ställd som har varit i Karlslunga kyrka. Och vår andra kantor Mino kommer använda den och hon kallar kvällen för helt barockt. Det kommer bli barockmusik från kämpan. Vår musikgudstjänst är slut. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.